nu. Hetta så ser du. Superjuice. Heter den. Så gör han. Next som jag vann så det är frukt. Direkt från trän. Det är pressa av ananas och lime, surreplom och agurk. Och så har vi ett blendat av avokado. Fullt vitaminer. Så man ska dricka det för att ha det sunt. Så ska man helst ha 40% grönmöte och 20% frukt. Här är mest frukt och det till att säga lite över. Jo, jag hade det gott. För det är att köpa så här och stamma. Svans. Vi där var en rutelpizza från Okochalvon och kinsa-kött och spajpizza, lamp. Så här var vi från Otto Reinars till hans produkter. Det er vand fra sumpa. Det er rigtig godt vand. Fuck fiskar. Stokter kvidlägge och smör. Över övernar Erik. Ja, jamen, vi leverer lidt kænguru-steaks, og så har vi lidt økologisk frilandskylling fra Gråsten, som er noget helt nyt. Kænguru, det er sådan noget forholdsvis nyt, men vi har haft det i Mikkelgade i et lille års tid. Ja, det bliver solgt helt pænt. Så skal vi have busset en hel masse af, inden at den bliver klar til butikken.